Han måste ha rymt. Jocke kanske glömde låsa stallet. Ska vi sticka hem? Är du rädd att din mamma ska komma på det, eller? Hon skulle mörda mig. Kolla! Hallå! Hallå! Det är nog ingen här. Vi sticker. Varför då? Är du feg? Men du ville ju sticka. Då, ja. Men sluta nu. Du... Johanna! Johanna! Johanna, kom ut därifrån! Jag ska göra det igen. För helvete. Se det för. Gå ju för fan. Du, gå mitt i vägen. Du får se det för. Här kunde jag kört över dig. Vad sa du? Förlåt. Du går mitt i vägen. Vet du vad klockan är? Kvart över 5. Oj, tack. Ja, men du ska jag köra dig någonstans? Nej, det behövs inte. Tack. Är du säker? Ja. Okej. Jag är ledsen, men jag blir så jävla rädd. Du! Ja? Du, jag ångrar mig. Du måste spänna fast dig. Alltså bältet. Du måste spänna fast dig. Ja, visst. Tack. Så. Var du på väg till jobbet, eller? Nej, jag var bara ute och körde. Sömnlös. Kanske det. Tack för skjutsen. Var så lite så.
Har du en extra sängplats? Jag har en soffa. Ja, Kurt. Ja, hej. Nej, lite upptagen bara. Va? Okej. Ja, men då kommer jag. Ja, men samma. Visst, hej. God morgon. God morgon. Sovit gott? Jag drömde att jag låg och simma. Det var bra. Varför det? Ja, det är bra. Man drömmer om vatten, säger de. Kan du sånt? Ja, visst, det läste vi på Polishögskolan. Drömtydning. Det är bättre än lögndetektorer. Man frågar den misstänkte vad han drömmer om. Slår aldrig fel. Du, jag är ledsen. Jag fick ett samtal så jag måste tyvärr gå med samma. Ja. Ska jag följa med nu eller? Nej. Du kan ligga kvar. Och sen när du går så kan du bara lägga nyckeln under dörrmattan. Det är lugnt här med grannarna. Tack för soffan. Ja. Hej. Hej då. Ses. Kan du ta hit den så kopplar jag den här? Så ja, kom. Kom du. Jävla mördarhäst alltså. Så, kom du. Fan, vi skulle haft en morot. Kom du. Så. Gå fram och ta den i snöret. Ja, men ta det lugnt. Men gå långsamt så han inte fattar att du är skraj. Men det är det jag gör. Han är helt Så vansinnig. ja, kom nu. Kom nu. Så ja. Tjena, Nyberg. Tjena. Ja, det är ingen dålig smäll han har fått. Det kanske är en av hästarna. Ja, Kurt här. Hej, det är Anja. Ja, hej. Hej, tack för senast. Jag tänkte bara höra om du ville ta en fika imorgon kanske, på fritidsbaren. Om du vet var den ligger. Ja, just det. Du, jag står lite illa till. Kan jag ringa upp dig senare? Ja visst, gör det. Ja, bra. Hej. Hej. Nyberg, har du lite kaffe? Ja, visst, det är bara att ta för sig. Tack så du ha. Bra, Svartman. Stefan, kom får jag snacka med dig ett tag. Kom. Så. En av tjejerna som ringde, Sara heter hon. Hon hade mobilen med sig så hon ringde sin mamma som larmade oss. Sprang tydligen upp och mötte bilen. Ja, det kan man ju fatta. Inte fan hade man stannat här. Okej, jag går och tar snack med tjejen. Det första de frågade var om vi skulle slakta hästen. Ja, det är inte mitt bord.
Ja, så ni är riktiga hästtjejer ni. Jag vill åka hem. Visst, jag ska bara ställa några frågor först. Brukar ni ofta komma hit? Varje dag. Vi får rida på Hermanssons nya häst. Hon hjälper till i stallet. Fast Johanna ska egentligen inte rida här mer. Hon ska ta riktiga ridlektioner nu. I IRK. Fast det är mycket roligare att rida med Sara. IRK? Vad är det för något? Ja, det är Ystad ridklubb. Kände ni Hermansson väl? Brukar han ofta låta tjejer komma hit och rida? Det var bara vi som fick komma. Ja. Varför det? Hur kan det komma sig? Det var genom mig. Jag frågade runt på precis varenda gård om det var någon som kunde tänka sig att låta Sara komma och rida någon gång i veckan. Och han var den enda som sa ja. Ja, det är för jävligt att det skulle hända just honom. Jag vill åka hem. Ja, visst, ni kan åka nu. Jag är klar. Tack ska ni ha. Vad har hänt? Det är förmodligen hästen som har sparkat dem. Kan jag skriva det då? Ja, skulle du göra någon skillnad om jag sa nej? Ja, vad gör vi nu? Kan vi släppa det här eller? Kolla med grannen om han har hört något. Grannen, vadå? Ja, det var någon gård där uppe. Har du köpt hattar? Hattar? Dessa hattar? Nej. Jag ska göra det sen. Alltså, hattar, är inte det lite fjantigt? Ja, men det är klart vi ska ha hattar. Ska vi hjälpa mig knuffa igång? Du, vi hjälper dig. Släng i tvåan när vi kommer ner i backen. Hej. Hej. Vad är det frågan om? Tillhör du familjen? Nej, det är en kompis till Jocke. Vi ska tippa. Jesper Nilsson. Okej. Kurva landet, polisen. Vad är det som har hänt då? Det har skett en olycka. Åh fan, är det något allvarligt? Ja, det kan man säga. Han är väl inte död? Ja. Hej, Marina Eliasson, är hon här? Nej. Okej, vet du när hon kommer hem? Imorgon. Hon är med sin syster i Sjöbo. Okej. Så då tar du hand om gården? Jag jobbar åt Blå Stjärnan. Ja. Vi har en sån service. Vi åker ut ifall det är någon som behöver ta ledigt. Okej. Har det hänt någonting? Nej, det är en olycka på gården. När kom du hit? För en halvtimme sedan. Okej. Jag hade några andra ställen på vägen. Ja. Har du märkt någonting särskilt nu på morgonen? Nej. Ja, vi ringer dig om det är något mer. Okej. Tack för hjälpen. Stefan, det där var väl rätt patetiskt? Det var fel. Vadå? Nej, det är väl bara naturligt. När man ser en söt 17-åring så händer det något. Det är så för alla män. Biologi är en slags friskhetstecken. Så du har blivit talesman för hela manssläktet nu, eller? Hela
Ta det jävligt lugnt. Nej. Sätt dig. Mina vänner, låt mig bara få säga en sak. Fy fan, vad du är ful. Men jag älskar dig. Det där ska man inte behöva se. Inte på fritid. Tjena, det är Jesper igen. Var fan är du någonstans? Jag måste ha in bokföringen när du börjar bli brådis. Och så vet du att du skyller mig pengar också. Se till att fixa det här nu. Vad? Du där indianen drog i snören! Ystad polisen! Men gud. Ja. Du kan ju inte stå här. Nej. Kom här nu. Jag vill bara säga det till er att det har varit en jättefin tid här med er under de här åren. Fast jag känner att nu är det dags för mig att gå vidare så att jag... Det gjorde hon så bra. En skål ut i botten för henne vi tar. Skål! Skål, Ann-Britt. Lycka till med polisen. Hallå? Ja, hej, Karin. Va? Nej, jag vaknar. Åh, fan. Jaha. Men ja, visst. Du... Jag kommer så. Ja, vi ses. God morgon. Hej. Det var Karin ringde. Det var ingen olycka. Så vi ses ner på station så fort som möjligt. Se åt Stefan. Nej, tack, det är bra. Stefan, vi måste dra nu. Jag är inte döv. Men Treo. Man har satt hästskon ovanpå såret och sen klappat till med någonting hårt och rostigt. En hammare eller något. Och flagan satt väldigt djupt inne i såret. Inga tecken på slagsmål. Så smällen måste ha kommit som en överraskning. Så någon slog först ner honom för att ta livet av honom och sen märktes han med hästskon för att det skulle se ut som en olycka. Ja, just det. Ni letar alltså efter någon som är stark nog för att döda med ett slag och kall nog för att stanna kvar och slutföra arrangemanget. En brutal jävel. När dog han? Mellan 3:30 och 4:30 på morgonen. Alltså, offret Joakim Hermansson, han levde ensam på en gård och sysslade med hästuppfödning i ganska blygsam skala. Vi har inte någonting på honom sedan tidigare. Vad kan motivet vara? För han verkar ha varit en snäll kille. Kände du honom? Ja, jag har stött på honom några gånger på Jägers. Ja. Vad har du hört om honom? Ja, enstöring. Häckar mest på sin gård. Var det trav på Jägersro i fredags? Ja. Då hade han kanske pengar liggandes hemma. Ska vi gissa på rånmord? Ja, det är en ände att dra i. Vi måste skaffa oss en bild av den här mannen så fort som möjligt. Hur han spelade, om han vann Svartman, det är väl en bra uppgift för dig. Va? Ja. Och sen kollar du hans övriga ekonomi, bankkonton och testamente och hur han försörjde sig.
Nyberg, du åker ut till gården. Stefan, du tar ny kontakt med grannen. Frågar vilka han umgicks med, om det fanns någon hotbild. Linda, du pratar med flickorna. Okay. Och jag åker ut till Jesper Nilsson som dök upp så lägligt igår. Några frågor? Bra, då kör vi. Tack. Det var liksom för tyst. Och dörren stod öppen till stallet. Det ska han inte göra på morgonen. Har du sett någon som du inte kände igen? Hälsa på Hermanssons gård någon gång? Nej, Tänk efter nu, Sara. bara Jesper, hans bästis. Men han känner jag igen. Ingen annan? Bara mamma och Marina. Men hon jobbar ju där. Jaha, gör hon? Men vad då? Han kunde inte sko sina hästar själv. Vad är det? Johannas mamma gillar inte att vi rider. Varför tror du inte att hon gillade det? Hon tyckte inte om Jocke. Varför säger du så? En gång skjutsade Johannas mamma oss. För min mamma var sjuk då. Och Jocke bjöd henne på kaffe. Men så började de bråka. Hur länge sedan var det här? 2 veckor sedan. Jag slog i armbågen på jobbet och jag blev kvar på akuten. Hörde du vad de bråkade om? Nej, vi var utanför. Men vi hörde genom fönstret hur de skrek. Och det var bara Joakim och Johannas mamma? Nej, Jesper var där också. Men han gick i bråket. Sen fick vi inte åka dit mer. Vet du om han hade några ovänner? Nej, det tror jag inte. Folk gillade Jocke. Han hade en jävla utstrålning helt enkelt. Var han skyldig några pengar? Klipp på. Ja, tack så. Inte vad jag vet. Ja, den där utstrålningen som du pratade om, tror jag att han använde den för att blåsa folk? Nej, han var väl inte värre än någon annan i branschen. Alltså, vad vidare med det? Nej, men folk glömmer väl ett annat kvitto kanske. Ja. Men det var väl knappast skattmasen som hade hela honom. Ja, det här är syrrans djungelrum. Ja. Varsågod. Tack ska du ha. Sista gången ni träffades, vad gjorde ni då? Det vanliga. Tippade och drack kaffe. Vad gjorde du natten mellan fredag och lördag? Då låg jag i min säng. Det kan min syster intyga, tror jag. Har ni inte separata sovrum? Jo, men jag snarkar och hon sover väldigt lätt. Så att, det går inte att smita ut utan att hon märker det. Jag har försökt. Vet du om han hade någon kvinna? Nej, inte vad jag vet. Marina då? Grannen? Jag tyckte du sa kvinna. Nej, man ska inte snacka skit om folk, men hon är en kategori för sig, det kan jag säga. Men hon hade nog inte tackat nej om hon hade fått chansen. Ja, förälskade hon. Kan man säga. Hon var där jämt. Det var nästan lite pinsamt. Vill du ha en kopp kaffe? Nej, tack. Hej, Stefan Lindman, Ystad-polisen. Jag behöver ställa några frågor om Joakim Hermansson. Du får flytta på bilen. Ja, Hermansson är mördad. Det kanske är viktigare än vad jag har parkerat bilen. Konstapeln står på min plats. Och du kan vänta här inne så länge.
Sverige är svenskarnas land. Hur väl kände du Joakim Hermansson? Vi var grannar. Kom ni bra överens? På vilket sätt angår det dig? Det här är en mordutredning om du inte har fattat Ja, det. du vinner ingenting på att höja rösten. När träffade du Hermansson senast? I torsdags. Och då var allt som vanligt? Ja. Vi har precis betäckt ett av hans ston. Alltså, Jag har en fint stammad hingst efter ebonyblod. Rent blod. vad för slags människa var han? Han var en bra svensk man. Ja, höll han sig mest för sig själv? Var han snål, generös? Partykille, arbetsnarkoman, hur var han? Hade han någon flickvän? Nej, han var inte sån. Nej. Var var du igår morse mellan 2 och 4? Jag har varit hos min syster i Sjöbo ända sedan i fredags morse. Berättade inte flickan från Blodstjärnan det för dig igår? Tack för hjälpen. Sprang hans hästar in mycket pengar? Knappast. Du vill fortfarande inte ha? Nej. Även om han försökte få till det. Han köpte och sålde, betäckte. Försökte med olika kuskar, men han hade liksom inte någon långsiktig plan. Han var duktig på att spela. Jag tror han vann en del i fredags faktiskt. Du, fan vad bussigt att ställa upp. Du känner igen den här killen? Nej, jag har inte sett honom. Joakim Hermansson, har du hört namnet? Han spelar jävligt mycket varje helg. Nej. Är det någon man skulle kunna prata med? Det ska vara möjligtvis om du letar upp någon som är borta. Ja. Men det... Okej. Nej. Nej, men du har ju schyssta tips då. Va? Har du inte det? Okej, tack. Jag är här för att jag undrar om du känner igen den här killen, Joakim Hermansson. Ja. Yes. Jocke, ja. Jo, han är ju här för jämna. Satsar stort gör han, men du vet ingen vinnare. Ja, det vet jag så. Men vilka? Ja, så ute i spel, det betyder ju tur och kärlek. Ja, han flörtar igen. Tjejerna i restaurang. Det är till och med med gamla kärringar som mig. Ska du sätta en peng eller? Nej, jag får nog hoppa det då. Men du, var han här i fredags? Ja, jajamensan. Ja då, han satsar alltid här hos mig. Kallar mig sin lucky lady. Vann han något? Inte där. Men hur mycket spelar han bort? Ja, han kan ligga på en 25-30 lök på en helg. Vet du vad han tjänar sina pengar? Ja, han föder väl upp hästar, så. Ska du sätta en peng eller? Nej, jag kan inte spela. Du kanske vill ha espresso eller såna kaffe? Nej, det blir bra med vanligt kaffe. Okej. Vad kostar det? 80 kronor. Nej, vänta.
Det får jag ta. 40. Tack så mycket. Tack. Här. Det är bra. Ja, jag ville träffa dig för att jag ville säga att jag brukar inte göra så där. Alltså följa med främmande män hem och sova på deras soffor. Jag är inte sån. Nej, jag är inte sån heller. Vad bra. Då är vi inte såna. Hejsan Anja, sitter du här? Hej Rut. Ja, vad trevligt nu när Josef och barnen är bortresta så... Ja. Ja, passa på. Ja, det här är en patient. Aha. Ja, hej. Hej, hej. Hej. Ja, jag har så gott kaffe här så. Jag brukar vara här varje eftermiddag vid 3. Det här är så lugnt och skönt. Ja. Man får vara i fred. Var var vi? Ja. Men jag tar inget wienerbröd idag. Det tar jag bara en gång i månaden. De är så feta. Räcker med ett varje sommar. Ska vi? Det är märker idag. Hej! Hej! Hej, hej. Oj, oj, oj. Det där var Ystad i ett nötskal. Ja. Verkligen. Så nu är jag din patient. Ja, nu är du min patient. Ja. Ja, vad har du för problem? Ja. Berätta nu. Ska jag gå ner här så kan du få höra mina problem. Ja. Kom här. Okej. Ja, kan jag skjutsa dig någonstans? Nej, jag går. Okej. Ja. Hej då. Hej, hej. Jag ringer. Bra. Har ni hittat något? Som till exempel vad då? Mordvapnet. Tror du inte att jag hade talat om det för dig då? Ja. Nyberg? Nyberg? Va? Är du som har låst? Nej.
varit här efter oss. Jaha, hur vet herr Psychic det då? Eftersom dörren var låst så måste det vara någon han kände. Vadå? Ja, igår var dörren upplåst och dörren låst. Vad betyder det? Ja, jag kan fundera på saken. Jag ska be att få återkomma till det sen. Du, kan du kolla skåpet på vinden också? Jag tror att någon har varit där och brutit upp det. Ja, visst. Och när du i alla fall håller på så kolla om han haft sällskap i sängen också. Jättebra att du sa. Hade säkert glömt det. Anna. Du, det är inte säkert att de kommer fråga det igen, men om de gör det så kan du väl... Ja, jag tänker inte ljuga för polisen. Ljuga? Du vet ju att jag var här. Jag ringde dig ju. Vet jag väl inte. Jag var ju borta hela natten. Jag var ju spela bridge. Du tror väl för fan inte att det var jag? Vad är det du bränner förresten? Löv. Hej, jag kommer från polisen. Jag skulle vilja prata med dina föräldrar. Det går fort. Mamma sover och pappa säger att jag inte får prata med någon om inte han eller mamma är där. Du får komma senare. När kommer din pappa hem? Vem är det? Varför ville inte din fru att Johanna skulle fortsätta rida hos Joakim Hermansson? Ja, därför att Hermansson håller på med trav och Johanna vill bli dressyrryttare. Sara berättade att Johanna var tvungen att smyga sig dit den sista tiden. Ja, vi försöker lära henne att disponera sin tid. Hon har skolan också. Och dessutom tror jag att Sara överdriver det här hemlighetsmakeriet lite. Eller hur? Så ni har ingenting otalt med honom? Nu förstår jag inte. Ja, det var väl en ganska enkel fråga. Ni har ingenting otalt med Joakim Hermansson? Nej, vad i herrans namn skulle det vara? Jag kände ju inte karln överhuvudtaget. Vad är det, Abbe? Va? Nej, det är ingenting. Vem är det du inte känner? Nej, det är ingenting. Nej, jag ställer bara några frågor till om Joakim Hermansson. Ja, det var ju ingen olycka som ni vet. Vi känner inte honom. Har inte Abbe berättat det? Jo, han har gjort det. Men Sara berättade att du bråkade rätt rejält med honom för 2 veckor sedan. Vad gällde bråket? Det gällde pengar. Alltså, han tyckte att vi var riktiga borgarbracker som... Han förstod inte varför han skulle ge oss gratis ridlektioner när det var Sara han ville hjälpa. Precis som att vi hade tickt om att hon skulle få rida där. Tyckte han att vi åtminstone kunde ha erbjudit oss att betala pengar för att Johanna fick rida där. Jag vet att du är där inne. Nej, vi har i stort sett ingenting att gå på. Nej, inget mordvapen än. Ja, visst. Men sen, du Ebba, åklagaren ringde. Jag skulle behöva hans mobilnummer. Förlåt. Ja, Kurt här. Ja, det är bra, Nyberg. Jag kommer. 4, tack. Du, Stefan. Ja, om det där verktyget hör till stallet, då är det ju inte premediterat mord i alla fall. Om det är överlagt mord så brukar ju mördaren ha vapnet med sig, eller hur? Kan det vara någon som vet vad som finns i stallet? Jag pratade just med en hovslagare. Han sa att det är en visitertång. Man använder den när man ska undersöka hovarna på hästen. Om de har en inflammation eller hovböld. Jag tar fingeravtrycken med en gång.
Du, jämför med det här. Ja, det är Stefan. Jag vill ut tekniker till Marina Söderqvist nu med en gång. Nej, nu säger jag. Jag är på väg dit. Jag tror att det är hon. Bra. Hallå, vänta. Vänta, säger jag. Hör. Tjena. Jag har ett par frågor till. Din visitertång, kan jag få titta på den? Får jag titta på din visitertång? Nej, okej. Packa ihop dina grejer. Du ska med till station. Kom igen. Raus. Raus! Slog ihjäl honom för pengar. Hon visste att han var på Jägersro i fredags. Det där är bara spekulationer. Till skillnad mot hennes fingeravtryck på mordvapnet, eller hur? Vet du om hon hade alibi för den där morgonen? Nej, jag håller på att kolla det. Ja, kort här. Ja. Jaså? Tack. Ja, vad fint. Tack. Ja, du kanske har rätt. Teknikerna har hittat ett kuvert med 50 000 kronor hemma hos henne. Åh fan. Är det en tillräcklig summa att mörda för? Ja, såna där är kapabla till vad som helst. Kommer säkert hitta fler kuvert i det där jävla hörnästet. Okej. Ska vi? Det där är din tång, eller hur? Vi hittade den slängd i gräset vid mordplatsen med Hermanssons blod och med en enda persons fingeravtryck. Dina. Jag skodde om Jockes hästar förra veckan. Vi vet vad du har gjort. Du vet ingenting. Det är ett skämt att du kallar det för polis överhuvudtaget. Hade du taskigt med pengar på sistone? Nej. Nej, inga skulder. Gården sköts som vilket företag som helst. Vem var din revisor? Jag behöver ingen. Nilsson brukar hjälpa mig. Hade du och Joakim ett förhållande? Alltså, var ni tillsammans innan han dog? Men svara på frågan. Knullade ni? Han var inte sån. Nej, han levde inte upp till de idealistiska kraven, eller? Stackars jävel. Vi har hittat 50 000 kronor på köksbordet i ett kuvert hemma hos dig, utan avsändare. Har du någon förklaring? Slog du ihjäl honom för 50 000 spänn? Hade du hans nyckel? Nej. Och jag vet inte vad det är för pengar. Kanske en anonym donation till organisationen? Nej, vi bryter det här. Vad fan är det här? Det är ingen personlig vendetta det här. Jag ville pressa henne. Jaha, och hur tycker du det funkar? Jag tycker det funkar ganska bra tills du bröt. Det tycker du? Ja, det tycker jag. Ja, vi fick avbryta förhöret, men han pekade på henne. De umgicks, de hade affärer ihop, de delade extrema värderingar. Dessutom så hittade vi pengar hemma hos henne som hon inte hade någon förklaring på. Och så hennes fingeravtryck på mordvapnet. Det är klappat och klart med andra ord. Men vadå, även fast hennes syster säger att Marina var hos henne under mordnatten? Stefan, vad säger du? Ja, det är på gång. Jag håller på att kolla det. På Sjöberg lät det som att Joakim Hermansson mer var en idealistisk kommunist än en högerextremist. Jesper Nilsson sa att han vann pengar, en hel del pengar på Jägersro i fredags. Så Marina visste att det fanns pengar. Lena i luckan sa tvärtom. Vadå? Att han alltid spelar men aldrig vann och absolut inte den här senaste veckan. På skattekontoret sa de att han skattade som om han stämplade ungefär. Om man spelar bort 20-30 000 per helg. Om en man spelar rätt kraftigt. Han har ingen tjänst, ingen inkomst, inga stålar, inga rika släktingar. Vad fan överlever man på? Spelar för fan ingen roll nu. Vi vet ju att det är Frau Goebbels där inne som har gjort det. Nyberg, vad har du? Jo, det var fingeravtryck på skåpet. Från Jesper Nilsson och en okänd.
Sen var Jesper Nilssons avtryck också på nyckeln till Hermanssons hus och på kuvertet som vi hittade hemma hos Marina Söderqvist. Söderqvist. Ja, och förutom spår av sängen så fanns där kvinnohår, krulliga. DNA tar ju sin tid, men det är en sak till som jag vill att ni ska se. Kom. Nu? Ja, kom. Voilà. Ja, det här var ju minst sagt ganska oväntat. Var fan hittade du allt det här? I en koffert på vinden. Ja, vad är det här? Ja, det är visitkorten till själva klubben, Colettes Club. Undergiven och lekfull man med humor och avancerad verktygslåda sökes för diskreta lekar i exklusiv miljö, gärna BS. Vart ringer man? Du, hon skulle skrämma skiten ur dig. Ja, han tycks inte ha varit någon munk. Den saken är ju klar. Även om hans bekanta verkar tro det. Vad tror ni? Är det här hans älskarinnor? Jag menar, några av fotona verkar nytagna. Varför är inte det här mitt liv? Du, kolla upp alla de där damerna. Och sen tar ni en kopia på alla kort så vi får varsin uppsättning. Jag åker till Jesper Nilsson och tar ett snack med honom. Du följer med Nyberg. Sen åker jag till Malmö. Hermansson måste ha varit välkänd i de här kretsarna. Linda, du tar ett snack med småtjejerna och ser om man varit där och tafsat också. Okej. Här kan man ju vänta sig vad som helst. Okej, du stannar kvar, Stefan. Det här förändrar ingenting. Det finns ingenting som tyder på att han är mördad i den här miljön. Nej, vad fan vet du om det? Han är ju ihjälslagen med nazisubbans hovtång. Ja, visst. Det är så du vill att det ska se ut. Men ser du inte vad du håller på med? Det är du som inte ser. Nej, Hon sitter ju där inne och flinar åt oss för fan. Skärp dig nu för fan. Annars blir du avstängd. Nu vill jag att du kollar upp Marinas fredagsnatt ordentligt. Om någon har besökt henne och systern. Och jag vill att du gör det nu. Ja, vi hade ett möte som sträckte sig över 2 dagar och Marina var med hela tiden. Och det vet alla som var här. Och vi var rätt många. Och allt det här är du helt säker på? Ja, 100%. Okej, vi hör av oss. Inga flickvänner, sa du? Det verkar som han hade fullt upp. Blev du svartsjuk? Stod du inte ut med dekadensen? Är det din teori? Jag tror att han gav dig pengarna för att du skulle hålla käft. Du blev förbannad. Han var inte den du trodde, så du blev vansinnig och drog till honom med tången och sen snabbt in i bilen och iväg till syrran i Sjöbo. Jag åkte till min syster fredag morgon. Vi gick på ett möte som tog slut mitt i natten, så fick vi skjuts hem till henne. Du har inte pratat med henne än, eller hur? Jag vill att du tittar noga på de här bilderna. Riktigt jävla noga. Kom igen, du måste ha sett dem komma och gå. Ansträng dig lite nu för fan, för fosterlandet. Kom igen! Tunnan. Gå igenom växthuset på andra sidan. Okej. Jag gick in i huset efter att ni hade varit där. Jag trodde inte det var något problem. Du hade ju sagt att det var en olyckshändelse. Alla som känner Jocke vet att nyckeln ligger i krukan. Och kuvertet med pengarna låg ju på köksbordet. Det måste ju ni ha sett. Så jag tog med mig pengarna för jag visste att Jocke hade velat det. Och sen tog han runda huset för att säga ju. Varför bröt upp skåpet? Vad pratar du om nu? Skåpet på vinden. Varför bröt upp det? Vi har hittat dina fingeravtryck. Jag hjälpte Jocke att bära upp det där skåpet på vinden. Och på kuvertet hemma hos Marina. Det var du som lade dit det. Mm. Det var pengar som han var skyldig henne för en beteckning. Varför berättade du inte det här sist? Varför satt jag så jävla långt inne?
Jag trodde väl inte att det var så viktigt. Jag menar, hennes häst sätter på hans häst. Det kan väl inte ha så mycket med mordet att göra. Din syrra, vet du hur jag kan få tag i henne? Hon är ute och handlar, tror jag. Frön. Colettes klubb. Känner du till det stället? Här i Ystad, eller hur är det? Nej, i Malmö. Han var där ganska ofta. Det verkar ganska styggt. Smissklubb, eller? Nej. Här ska vi se. Oj då. Och vilka är det här? Vi hittade dem i en låda på vinden tillsammans med 30 andra lättklädda damer. Ja. Du får ursäkta mig, men den Joakim jag kände. Han var bara en hästkille och spelare med taskig ekonomi. Så att, han kunde vara jävligt charmig, men det är väl de som har lagt dit det där för att jävlas, antagligen. Du, syrran. Hälsa henne att jag vill ha ett snack så fort som möjligt. Absolut. Hej. Hej då. Hittade du något? Ja, det märktes ju att han hade bränt något papper. Då, men det kunde ju ha varit vad som helst. Fan också. Då har vi ingenting mer än fingeravtrycken på skåpet och pengarna. Nej. Ska vi inte ha en korv? Nej. Jag ska till Malmö. Ja, men lilla gumman. Lilla gumman. Ja. Pappa ska ta hälsa. Kom. Ja, hallå ja. Hej, det är Linda Wallander här från Ystad-polisen. Vi skulle vilja prata med er igen. Han ville prata med dig. Om vad då? Ja, om vad jag var när Jocke blev ihjälslagen, antagligen. Ja, jag kan inte ljuga. Vi låg och sov som vanligt, eller hur? Vi tittar på TV och åt en sockerkaka som du är säker på att du bakade just den eftermiddagen. Eller hur? Är du färdig nu? Det här är känsligt, men jag måste ändå gå rakt på sak och fråga. Vad gäller saken? Joakim Hermansson. Var han verkligen snäll mot er när ni var ensamma med honom? Vad är det frågan om? Han lärde oss om hästarna. Rörde han någonsin vid det på ett sätt som inte kändes okej? Han var inte sån, han var en anständig människa. Jo, fast vi har anledning att tvivla på det. Det är därför jag måste fråga. Vi var bara med hästarna. Okej. Bra. Tack. Hejdå. Hejdå. Är det dina? Ja. Det där är distriktsmästare, 71. Mm.
Kurt Wallander. Hej. Total hänsynslöshet är obegränsad renhet. Marquis de Sade. Intressanta synpunkter. Ja, visst är det. I min bransch så ser vi konsekvenserna av ett sånt sätt att tänka. Jaha, och nu tror du att du ska hitta hans mördare här? Han är död, så vi behöver hitta en förklaring. Joakim månade om sina väninnor. Jag vet inte om jag har något mer att berätta. Allt sker under ett strikt regelverk. En dominerar och en underkastar sig. Och sen möts man och leker med var gränsen går mellan smärta och sexualitet. Och om någon går för långt? Det gör man inte. Det finns ett kodsystem. Om någon tycker att det börjar bli för farligt, ja, då avbryter man. Vi behöver hitta några av hans dambekanta. Jag ska kolla. Jag är beroende av att mina kunder kan lita på mig. Det här är en fristad för många som inte vill skylta med det här till vardags. Skäms de? Nej, men kommer man från en liten stad så kan man bli social paria för mindre. Mobben kan vara väl så sadistisk som någon här inne. Han var snäll och bra på sin sak. Jag tyckte det var kul att han var lite äldre. Sin sak, vad var det för något? Han käftade aldrig. Berättade han om sitt privatliv för dig? Nej, vi pratade aldrig om någonting. Vi bara träffades. Hur fick din kontakt då, första gången? Det var jag som satte in en annons. Vi brukade träffas på Colettes klubb när han var i stan och sen så gick vi hit. Känner du igen någon av de här kvinnorna? Nej. Alltså det enda som stör mig jävligt mycket det är att jag aldrig lär få tillbaka mina pengar. Vilka pengar? Han sa att han var pank, så jag tog ett extra studielån på 8 000 kronor. Han skulle sälja ett föl, sa han, och få massa pengar snart. Hej. Hej. Wallander. Matilda. Hej. Lånar du ut pengar till honom? Vakna till nu för fan. Lånade du ut pengar till Hermansson? Ja, det gjorde jag. Men det var inte så mycket, ett par tusen kanske. Du har varit förvånansvärt lojal. Du tänkte aldrig på att gå till polisen? Det var väl värt varenda krona, antar jag. Är det inte fullt lika romantisk förklaring det att du var rädd för vad som skulle hända? Vi hade det bra. Jag lånade honom bara ett par tusen. Fast han kunde vara taskig om han inte fick som han ville. Det var väl inte så allvarligt menat. Vad menar du med taskig? Ja, han hotade med att skvallra för släkten om han gick till polisen. Jocke hade näsa för kvinnors svaga punkter. Ja. Den där killen då? Vad tror han tände på? Inte den blekaste. Blöjor kanske? Ja. Tack så bra. Någon ville hämnas för att han inte betalade tillbaka. Någon som inte ville riskera att bli uthängd offentligt. Ja, det kan nog bli en bra polis att dig också en vacker dag, Stefan. Man kan ju anta att det handlar om mer än ett par tusenlappar för att slå ihjäl karln. Vi får väl hoppas att någon av hans älskarinnor är rik. Ja, alternativet kan vara att någon av hans bekanta har en far eller make med jävligt kort stubin. Ja, det går ju också att tänka sig. Hur fan gör man det? Jag ska svara. Ja. Svarar jag. Är det någon man känner? Kanske det. Hon är psykläkare. Ja. En dam som tänker, hur går det då? Ja, ska jag vara uppriktig så känns det jävligt nervöst. Det var ett tag sedan.
Hon är gift, men hon håller på att separera. Han har utgett sig för att vara medellös, men på något sätt så har han lyckats lura pengar av alla de här damerna. Men vad pengarna har tagit vägen har vi ingen aning om. För bankkontona är i princip tömda. Allt tyder väl på att han har spelat bort dem. Men hur kan kvinnor vara så lättlurade? Ja, Svartman, kärleken är en stark drivkraft. Han har hotat mig att avslöja deras svaga punkter. Den här förtäckta utpressningen har blivit hans huvudsakliga inkomst. Har vi kollat identifieringarna? Vi har 7 kvar. Ja, vi har kollat varenda fallen dam i landet. Eskortfirmor, swingersklubbar, porrbutiker. Fast varför letar vi bara i de miljöerna? Den här kvinnan. Det är någonting som känns annorlunda med henne. Jag tror vi ska leta de finare kretsarna också. Ja, men hur går vi vidare då? Ja, vi vidgar sökningen. Kolla alla damer mellan 40 och 55 som är registrerade, oavsett brottstyper. Ja, men det tar jag. Och har vi ingenting mer på Marina så får vi låta henne gå. Hur svårt det än är, Stefan. Har du inte släppt den än? Du kan gå nu. Tog det så lång tid att få tag på min syster? Jag skulle vilja prata med en polis. Ja, det var något du ville. Hon är den enda jag känner igen. När såg du henne senast? Förra fredagen. Det kom en bil ganska sent. Jag trodde någon hade kört fel så det var därför jag gick ut och tittade. Vilket märke? En mörk BMW. Hon stannade någon timme. Nämnde han någonting om det här besöket? Nej. Det var hon. Jag har ett bra minne för ansikten. Okej. Jag tackar för hjälpen. Ja, tjena. Det är Linda Wallander här, Ystadpolisen. Hej. Kan du koppla mig till trafficking? Visst, jag väntar. Hej. Var ska vi? Följ med mig. Vem är det som bor här? Vi kan väl låtsas att det är jag. Du, vad är det här? Ja. Leker du med mig? Kanske det. Gör det något? Mm. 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 Du, ser du den här klänningen? Vet du varför jag köpte den? Jag köpte den av en alldeles särskild anledning. Jag köpte den för att du skulle ta av mig den. Tjena. Tror inte att jag fattat vad du var! Du utnyttjade honom, ditt kräk! Och så försökte du få oss ut om en vadå? Han var ju skyldig dig 50 000, var det inte det? Jävla idiot. Han doppar kuken varenda jävla natt. Knullar de där fittorna, gula och blå. Han skrattade åt dig, vet du. Ditt jävla skåp.
Nassekärringen gör vad som helst för mig. Så. Snacka inte skit. Jag tror fan att det är mycket pengar. Det är bara att välja. Du, jag hör av mig. Anja. Känner du den här kvinnan? Ja, det är Carolina. Vem är det? Det är Carolina Magnusson. Det är hon som bor här. Jag vaktar huset. Vad är hon nu? Hon är i Bryssel. Kommer hem på fredag. Har du hennes telefonnummer? Den här kvinnan har så mycket pengar som skulle kunna realisera Hermanssons alla drömmar. Hon är en högt uppsatt chef i ett multinationellt företag och kommer till Sturup om 25 minuter. Stefan, möt upp med en patrullbil. Inte här. Inte här, sa jag. Du kan inte springa ifrån det här nu. Vi behöver prata med dig i lugn och ro. Vi ses hemma hos mig om en timme. Tänk på vem jag är. Jag behöver ingen eskort hem. Vi hade ett förhållande. Det har ni säkert redan listat ut. Det finns sämre sätt att träffa folk på. Bara gå och ställa sig i en bar. Det är lite svårt för någon i min situation. I det här fallet vet ju båda vad det gäller. Hur länge var ni tillsammans? Vi sågs i 1,5 år. Lånade du ut pengar till honom? Vad menar du? Precis vad jag säger. Lånade han pengar som han sen vägrade att betala tillbaka? Jag lånade honom pengar till att renovera gården. Jaha, hur mycket då? I början var det bara småsummor. Ja, han ville inte ta emot det först. Han blev generad. Det var ju jag som erbjöd mig. Han älskade den där hästgården. Han pratade om den jämt. Ja, men sen så ändrade han sig och lånade. Hur mycket? Nästan 1 miljon under ett halvår. Jag åkte ut till honom för några veckor sedan. Jag ville överraska honom och se hur det gick med ombyggnationen. Och jag hade med mig ett skåp som ett slags inflyttningspresent. Och det var då jag upptäckte hela renoveringen var en bluff. Jag fattar inte själv hur jag kunde betala och ändå fortsätta. Fortsätta vad då? Vårt förhållande. Men han förändrades på sista tiden. Han ville ha mer och mer. Inte lika impulsivt som tidigare. Han var nästan som om någon annan hade lagt orden i munnen på honom. Han verkar inte gilla det själv ens. Jag är säker på att det var någon annan som låg bakom mot slutet. Hur kan du vara så säker på det? Han var min älskare. Ja, just Stefan. Han måste ju ha haft någon typ av medarbetare. Ja, visst, vänta lite. Tack. Stefan. Okej, vi kommer in. Hämta in Jesper Nilsson. Det blir nog svårt. Hans syster ringde för 5 minuter sedan och anmälde honom försvunnen. Okej, hur länge har han varit borta? Ja, han har inte sovit i sin säng. Hur var det fredagsnatt? Det var ni verkligen tillsammans då, som han sa?
Jag var på bridgemöte. Men Joakim är hans bästa vän. Ni tror väl inte att han... Vet du hur Hermansson tjänade sina pengar? Hur fan ska jag veta det? Jag vet ju knappt hur Jesper tjänar sina. Vet var han kan hålla hus nu? Nej. Okej. Fortsätt rakt fram till nummer 23. Lägg pengarna framför ytterdörren. Jag tror inte att jag är så jävla dum så att jag är där. Han har ett rätt saftigt försprång. Vi har kollat färgerna söderut och vi har gått ut med en efterlysning. Så vi är säkra på att det är han? Ja, visst. Genom att slå ihjäl Hermansson slapp han ju dela på bytet och behålla pengarna själv. Kurt, Ja? jag hittade en stuga i fastighetsregistret som ägs av en Jesper Nilsson. Lilleskogsvägen 23. Ägaren sa att köpet gjordes för 4 månader sedan. Ja. Stefan, vi ses där så fort som möjligt. Ja. Fan att de inte kan numrera stugorna som man ser. Ja, helvete, jag missade avfart. Fuck. Okej, stanna där. Ligg stilla bara. Så. Ja. Vadå? Det kan inte vara Jesper Nilsson i alla fall. Därför att han ligger här på marken framför mig. Ja, ta in honom på stationen. Så får jag ta ett snack med honom där. Jag är där om 10 minuter. Okej. Vi ses. Ja, hej, hej. Kom, få hoppa. Hej. Tjena. Johanna Skyberg är här. Hon har någonting att berätta. Okej. Okej. Hej, Johanna. Får jag visa dem? Hon säger att det är hennes pappas. Att hon hittar dem hos Hermansson samma morgon som mordet. Är du okej? Jag är snart tillbaka. Kommer du med ut, Kurt? Tack, Johanna.
härifrån! Släpp in mig! Öppna, säger jag! Jag vill aldrig mer prata med dig! Aldrig! Öppna dörren! Försvinn härifrån! Att du är där. Jag ringer polisen! Öppna! Nej! Lugn. Jag vet vad det var. Lugn. Så. Vet du vem det här är? Magdalena Skyberg. Ja. Jag ringde Snuskigt i Malmö. De bekräftade att hon varit prostituerad en kortare tid i mitten av 80-talet. Inriktad på dominanslekar. Var Hermansson en av hennes kunder? De kände varandra. Ja, det är antagligen han som har tagit kortet. Okej, vi åker dit. Jag fattar man att Magdalena inte ville att tjejen skulle hänga i stallet. Om jag någonsin sett en svag punkt så har vi en där. Johanna hittade dina glasögon. Berätta för mig. Ja, jag åkte ut till honom. Och så sa jag... Så vadå? Jag sa att nu räcker det. Vi får inte mer av oss nu. Och då... Han bara skrattade åt mig. Jag blev så jävla arg så jag tog bara upp den där tången som låg där och så slog jag till mig. Säg att det inte är sant. Säg att det inte är sant. Jag gjorde det här för vår skull. Jag gjorde det för vår skull. Sven, tar du hand om Johanna? Okej. Det går in. Han var en ond man. Jag ville inte att hon skulle vara i närheten av honom överhuvudtaget. Ja, han försökte pressa Magdalena på pengar och hon betalade. Så när jag märkte att pengarna saknas på kontot så frågade jag henne naturligtvis. Och då berättade hon allting. Även om sitt så kallade förflutna. Så när Hermansson var död så tog Jesper Nilsson kontakt med dig? Ja, han påstod att han ville ha pengarna som jag var skyldig Hermansson. Alltså därför så åkte jag till honom idag. Sen så kom ju du och räddade livet på honom. Men hon visste ingenting. Om hon hade vetat någonting så hade hon försökt stoppa mig så jag sa inget. Hej då. Hej då. Vänta! Jag tar hand om Johanna. Det tror jag.
det är Anja. Hej. Vad gör du? Jag sitter och läser. Har du lust att träffas? Om du skyndar dig. Jag är på torget. Okej. Din man, Josef, han är också läkare. Hur länge var ni? Vet du varför man har en grop här? Vet inte det? Nej. Jo, det är för att innan man föds så viskar en skyddsängel vad man har för uppdrag här i livet. Och när man vill fråga något så lägger de fingret över så man tystas. Och så får man leva med det avtrycket som en påminnelse om att man har en mening, ett syfte. Det var vackert. Men det var inte jag, det var Platon. Du, håll den här. Varför då? Och så blunda. Blunda. Okay. Blunda och så räkna till 100. Okay, jag ska göra det. Ja. Okay. Så, blunda. Ja. Och räkna till 100. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, men blunda då. Räkna. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100! Say it, baby. If there's anything that you want to change, well, you give me signs to understand. Tell me things to comprehend.